och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Och jag heter Konstantin Ekström. Och ja. idag blir vi bara två personer mm. igen. Det blir så ibland. Ja, men vi väger upp det med riktigt tunga, långa artiklar. Mm. Men inte långtråkiga. Men långa. Men långa. Mm. De finaste. Precis. Vi har sagt här att du ska börja Konstantin. Mm. Amazon hade ju sitt storliga årliga event här precis. reinvent 2023 i Las Vegas som var här mellan 27 och november och 1 december. Och vi här på datapodden, ja, vi följer ju såklart alla dessa typer av evenemang med stor entusiasm. Så jag tänkte denna gång ge en liten översikt över de största annonseringarna inom dataanalysområdet från just reinvent 2023. Och Vi börjar här med tre nya erbjudanden inom serverless. Amazon meddelade tre nya serverlösa erbjudande för att göra det enklare att hantera Aurora, Elastic Cash och Redshift serverlösa tjänster. Och vi börjar med Aurora här. Eh, AWS egna transaktionella relationsdatabas som är MySQL och PostgreSQL kompatibel. Eh, Matt Wood, AWS eh, Vice President, säger att Aurora serverless är utmärkt för att snabbt komma igång med moln databas, men över tid när den når mycket hög skala och hanterar tiotals miljoner kunder eller miljoner olika poster. Då blir det utmanande för kunderna. För det tvingar dem nämligen att byta upp databasen i flera delar. Det kallas sharding. Och eh, nyheten här då att de tillkännager en eh, obegränsad databas som hanterar all sharding åt kunden helt automatiskt. Så då behöver bara kunderna hantera en enda databas och det tar bort mycket av den hamrande huvudvärken som har funnits fram till idag. Sen har vi Elasticache som är en cache tjänst som sitter mellan applikationsserver och databaser med syfte att liksom casha upp och därmed förbättra svarstider och minska databaskostnader. De gör allt serverlöst genom ElastiCache Serverless för kritiska applikationer som körs över tillgänglighetszoner. Och det gör att man kan skapa högt tillgängliga cacher med svarstider på mikrosekunder. Och redo att skala i stort sett vilken datavolym som helst. Sen den tredje här, då har vi RedShift som då är AVS databas för Analytic Workloads. Och här tillkännagav Amazon att Redshift Serverless nu använder AI tada, för att op automatiskt optimera och skala eh, Redshift Warehouses baserat på frågemönster och datavalumet, vilket då ska helt enkelt minska eh, mängden manuellt kraftigt då. Med att hålla på med optimeringar. jag kommentarer på de här tre. Nej, jag, jag, jag tänkte på... Sharding sa du? Jag har jag hört sharding förut. Jag vet inte om, det kan om nog vara mitt uttal för att det stavas precis likadant. Ja, precis. Eller, för det är ju ju i skär, svenska. Shards, är det, eller? Okay. Stavas det eller var är share? Shard, det är nog shards. Jag tror det är min engelska. För det är ju skärvor. Ja. Alltså man delar upp jag ska det så inte säga helt där. säkert, men kanske. Vi får kolla upp det sen. Mm. Se om, om man ska ut hur man ska uttala det. Mm. Men det var ju så att de måste börja använda AI för att optimera eh, del infran under huven. Ja, Och det känns som det finns ett det, tema här. också. Ja, det, det ligger i tiden. Eh, men de stannar ju inte bara där utan även S3 får en liten upphottning här. Eh, deras object Storage liknande Azure Storage Account eller GCP Big Lake. Här introducerades AVS S3 Express One Zone som är en högpresterande och låglatens nivå för S3. Och Amazon lovar att Express Zone One erbjuder tio gånger bättre prestanda eh, jämfört med den vanliga S3 tjänsten. Och, eh, One Zone säger AVS kommer att erbjuda betydande prestanda förbättring av för tung, datatunga applikationer. Inklusive AI och ML träning, finansiell modellering och högpresterande databehandling. Ehm, och medan den enkelt kan hantera objekt av vilken storlek som helst påpekar AVS att det ehm, tack vare dess låga latensåtkomst fungerar särskilt bra i användningsfall där applikationer måste komma åt mycket stora mängder små filer också. Ehm, och OneZone kan läsa detta, dessa små objekt upp till tio gånger snabbare jämfört med s standard. Och när det gäller prissättningen så lovar då ABS då 50 lägre kostnader för förfrågningar. Så det är bra. Ja, det är väldigt, väldigt. Ja, vad man säger, tid och pengar. Mm. <laughs> eh, ja. Vi talade för några veckor sedan här om att Microsoft släpper sitt första egna chip. Och de är inte ensamma om att arbeta bland, med chiptillverkning bland hyperscalers. Det råder ju brist på GPUer och när efterfrågan på generativ AI ökar. Nvidias bästa presterande chip sägs vara slutsålda till 2024. Jag tror det är den här H100 som är omåttligt populär just nu. Vdn för chiptillverkaren TSMC antyder att bristen på GPUer från Nvidia liksom från Nvidias konkurrenter kan fortsätta fram till 2025. Men... Amazon då, de är ju inte helt nya inom inom chip. Och på reinvent så presenterar de då den senaste generationen av sina chip för både modellträning och inferens, det vill säga när man kör eh, de tränade modellerna. Den första av de två, eh, AVS Trainium 2, är utformad för att le leverera upp till fyra gånger bättre prestanda, två gånger bättre energieffektivitet än den första generationen som då presenteras i december 2020. Trinium 2 kommer att finnas tillgänglig i ECTRN2-instanser i kluster om 16 chips i AVS-målet och Trinium 2 kan skalas upp till 100 000 chip i EC2-ultrakluster. Jag undrar vad, vad betyder detta? Kan vi få detta i lite bättre sammanhang? Och som jämförelse här då så eh, säger de att ett kluster av hundratusen training chips kan träna 300 miljarder parametrar i en AI-modell eh, på veckor istället för månader. Ja, det låter bra. GPT 4 är väl, är det inte någon 400 miljarder eller något sånt där? Ja, men det här 300 miljoner det är 1,75 gånger storleken på OpenAIs GPT 3. Mm. Så att det finns lite kräm där att hämta. Mm. De vill inte säga när Tranium 2 kommer att bli tillgängliga, men de säger någon gång under nästa år. Det andra chippet som Amazon till gav var armbaserade Graviton 4 avsedd då för inferens, alltså att köra själva modellerna. Och detta är då den fjärde generationen av den här typen. Och här hävdar de att man kan få upp till 30 bättre beräkningsstandard med 50 fler kärnor och 75 mer minnesbandbredd än föregångarna. Och de, kommer få, de finns idag tillgängliga under Preview men kommer vara GA här under de kommande månaderna. Jag undrar om det är samma om Tranium är det lika med Maya och den här Graviton är lika med kobolt om man talar Asher här nu. Ja, just det. Ja. Jag visste inte om att Nvidia, har de uppdelat också att det ska vara vissa som är bra för träning och andra för, för jag, jag predictions. Båda är väl egentligen GPU så det är fel att säga för den där kobolt eh, det var ju en CPU. Ja just det. Så det kan nog vara lite olika där. Ja. Det är nog inte riktigt lika med tecken. Kanske, kanske bara vi som kör specifika. Spännande. Ja, verkligen. Sen har vi lite nyheter inom Amazon Bedrock. Badrocken här. Eh, visst är det? Nej, det är inte Badrock. Bedrock. Det är nog någon typ av, det... typ av eller... <laughs> Nej, men Badrock tycker jag låter bättre. Vi kör på det. <laughs> jag tänkte att det var det, men det är nog inte. Vi, vi kollar upp den också. Efteråt. Uh -huh. <laughs> ehm, men syftet med liksom Bedrock, jag var nog att själv kommer och kolla upp för liksom vad det var för någonting. Jag har inte helt koll. Uh -huh. ehm, och det är ju då att syftet med Bedrock är att göra så enkelt som möjligt för utvecklare att bygga och distribuera generativa AI-applikationer. Ehm, och det är uppnås då genom att man helt enkelt kan ehm, som utvecklare använda de stora språkmodellerna eh, direkt och de här hostas då av Amazon. Så att utvecklarna behöver inte bygga egna infrastrukturer för att träna och hosta då, utan all infra sköts av AVS. Eh, och här då, vad, vad, vad är det som är nytt här då? Eh, de säger att vi liksom alla pratar om nyttorna som man kan ha av de stora språkmodellerna, men att det ändå finns vissa kända problem. Och att hitta då sätt att begränsa svaren som en modell kan ge. För att då tillämpa någon, någon viss kontroll. Och då annonserar de här då Guardrails på Amazon Bedrock. Och med Guardrails då så kan man implementera då skydd för att leverera relevanta och säkra användarupplevelser I linje med då företagspolicy och de principerna som man vill sätta upp. Och Detta gör då att man kan då definiera och begränsa typer av språk en modell kan använda. Så om någon ställer en fråga som inte är relevant för den bot man skapat så kommer den inte svara istället för att ge ett mycket övertygande men felaktigt svar eller värre något som är kränkande och kan däremot skada varumärket. De skriver här att på den mest grundläggande nivån så tillåts man att definiera ämnen som är förbjudna för modellen. Som att den helt enkelt inte svarar på irrelevanta frågor. Eh, som exempel använder Amazon ett finansiellt tjänsteföretag eh, Så kanske vill undvika att låta botten ge investeringsråd. Avresa då för att det ska vara olämpliga rekommendationer som kunderna tar på allvar. Eh, dessutom kan man filtrera bort specifika ord och fraser eh, för att ta bort innehåll som kan vara kränkande. då. Samtidigt som man tillämpar olika filtreringar på olika ord och fraser. Och sådär. Och sen kan man även då ta bort eh, alltså kund, känslig kundinformation och så där. Så man håller dem utanför modellsvaren. Och detta kommer förmodligen vara tillgängligt för alla kunder någon gång under nästa år. Mm, De ligger lite efter ändå får man väl säga till ChatGPT eh, här. Och... Microsoft va? Mm. Än så länge så, är det, så det är det ingen som finns nu utan Nej, det, det kommer. Det är på väg. Riheter, liksom. Ja men exakt. Ja men det är ändå kul. Absolut. Det blir lite fler som har de här tjänsterna. Mm. Men om man istället vill liksom in och eh, hosta, man vill liksom skräddarsy och liksom hålla på med allting själv liksom från grunden och inte använda de här färdighostade modellerna då. Eh, då kan man använda Sagemaker. Eh, som är då liksom som de skriver här i ryggraden i Amazons maskininlärningsstrategi. Eh, och. Eh, det gör då att man kan eh, bygga då och och träna sina LLM. Här. Och här lanserar de Sagemaker Hyperpod som är en ändamålsbyggd tjänst för träning och finjustering av stora språkmodeller. Och då får man då möjligheten att skapa distribuerade kluster och accelererade instanser som är optimerade för distribuerad träning. Man kan även då spara checkpoints regelbundet, vilket gör att man kan pausa, analysera, optimera träningsprocessen utan att börja om från början. Och tjänsten inkluderar även ett antal säkerhetsåtgärder så att om en GPU går ner av någon anledning så misslyckas inte hela träningsprocessen. Den kan vara väldigt skönt. Vi talar här om veckor och månader. Det är lite tråkigt så här, sista dagen. Nästan klart 99 Nej, där föll um, Så. Um, det är väldigt trevligt. Så att de skriver att ett sådant kluster blir på något sätt självläkande. Men det um, är ju supertrevligt. Um, um, och sen så finns det massa andra förmågor då som gör att Eh, som bidrar till att man kan då träna grundmodeller upp till 40 snabbare. Mm. Så det kommer mycket snabbare också. Om man så, kan såklart kan använda de här nya Trainium och Trainium 2 kretsarna då. Framöver. Ja. Sen har vi liksom den, inte elefanten i rummet, men lite. Väntat och intressant. Snarare inte om de skulle släppa det utan vad skulle den heta? Amazons egna chattbot Och den heter då Q. Kort och gott. James Bond tema va? Ja, jag drog också den. Tänkte lite gärna så också. Mm. Um, och den här ska då erbjuda massa olika användningsområden. Um, och en av egenskaperna är då förmåga att indexera företagsdata och innehåll och sedan använda generativ AI för att förstå den semantiska informationen som gör varje företag unikt. Det handlar om produktnamn och jargong och, och sådär. Och genom att ansluta till befintliga datakällor, inklusive eh, SD-lager och applikationer från andra leverantörer som de tar upp Salesforce, Microsoft, Google, där bland typ så här Gmail kunde man tydligen koppla upp också, Slack, och detta skulle då göra att Q blir en väldigt mångsidig assistent som kan anpassas efter företaget. Och från start här nu så ingår över 40 olika applikationer. För verksamheter så erbjuder Q möjligheten att besvara frågor, lösa problem och generera innehåll och utföra olika åtgärder genom att dra nytta av företagets kod data och övriga information. Dessutom kan man använda den för att få insikter från olika dokument som Word, Excel, csv filer Sådär, Så man kan ha det för just typ av affärsanalys. Och för utvecklaren då så har de integrerat Q med olika miljöer för att underlätta arbetsprocessen. Här har man erbjudit då konversationsfunktioner med naturligt språk som är integrerade i utvecklingsmiljöer som Visual Studio Code och Jetbrains. En av deras produkter är ju DataGrip, populärt. Ehm, och här kan man då ställa frågor då genom dessa då i, och få hjälp i realtid. Ehm, och man även integrerat det med ehm, Slack och Teams som ska möjliggöra då en, en sömlös upplevelse för användarna. Och för att ytterligare stödja utvecklare så har Amazon skapat en qa funktion som kan undersöka bästa praxis och erbjuda information för att bygga applikationer på ABS. Och den här aes den tar ju hänsyn till olika faktorer såsom användningsfrekvens när den svarar på frågor och kan föreslå relevanta databaser eller andra tjänster för hur man ska ta bygga den här applikationen. Då. Eh, Likaså ska felsökning och problemlösning underlättas genom en inbyggd funktion som ger kortfattad analys av fel. Som då ska hjälpa utvecklare att förstå orsakerna och, men även föreslå lösningar. Eh, och Denna ska då kunna användas för att åtgärda problemet och förbättra prestanda då i, i systemen. Men sen en annan funktion då att eh, den har förmågan att transformera kod. Så att man ska kunna ställa frågor om sin kod och få, då få hjälp med den. Och man kan liksom, den kan hjälpa till att bearbeta ett End-to-End -end utvecklingsflöde. Då. Så Man kan granska befintlig kod och den kan föreslå lösningar och generera Merge Ready kod för granskning. Det låter nästan lite för bra för att vara sant måste jag säga. Ja, verkligen. Ja, det är trevligt. Mm. Och den här är då i förhandsversion. Och som så den allt finns... annat. Den, ja. den finns nästan. Och släpps någon gång i nästa år. Ja, det får man väl tro. Ja. Men ja, det här är ju. Q blir väl då jämte liksom Copilot och Duett. Som så fint Google kallar det. Ja. Sen nöjde de sig inte riktigt där utan de ska ju också ha en bildgenerator såklart. Som är AVS Titan Image Generator. Men, men den sista här då. Det är väl nästan Nord, den som blandar bland de mest analytics inriktade bitarna. Som är Neptune Analytics. Som jag nästan missade, men tack vare dig Gustav så ah, ja. såg jag den här sen. Jag var väldigt nyfiken på den. Ja. Mest för att eh. den heter Analytics. <laughs> Hur kunde jag missa den ja. lilla detaljen? Eh, och. Eh, eh, helt enkelt då där så de kombinerar graf och vektordatabas i samma lösning. Och lite som jag tolkar så det, har ju funnits, det har funnits en Neptune-följdgraf och så inför man vektor då och så man kan kombinera detta. Och Det verkar som en anledning till det här att det liksom har funnits en, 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 en liten diskrepans liksom i diskussionerna. Vilken är bäst när man talar om att liksom plocka fram information och analysera för generativ AI? Ska det vara vektordatabaser eller grafdatabaser? Ehm, och då, då skriver de här lite grann att Vektordatabaser är liksom bland det bästa för att liksom och ställa frågor till eh, databaser som är, har väldigt många dim dimensioner. Eh, men samtidigt som att grafdatabaser är awesome för eh, relationsmappningar. Så att då få ihop detta i samma lösning då får ju ett väldigt stort värde. Ja. Spännande. Mm. Mm. Det var många. Många grejer här. Väldigt många grejer. Det, vad, vad sa du, sju artiklar? Har vi egentligen Det blev nog åtta. Då tar vi en nionde också. Då. Eller kan vi börja med lite om man har några funderingar här då? Mm. Det är inte så mycket, de, de här grundläggande funktionerna går de inte igenom så mycket kring som, som vi är intresserade av kring Redshift och sådär. Det var lite prestandaoptimering och så där. Mm. Men inga jätteförändringar där. Jag, vet inte, jag tyckte det, det kändes lite reaktivt på något sätt kring de nya funktionerna. Så det är inte säkert att de började sist, men i alla fall presenterade det mm. bland de sista. Så att det blir spännande att se vad, vad det blir av det. Ja, mm. ja, precis. för det är väl om man nu ska bygga liksom en analyslösning. Mm. Då är det väl Redshift man använder som grunden. Ja, men precis. På Amazon. Mm. Och Amazon. De har ju sin egen liksom, integrationslösning också med Glue. Precis. Det var inte så mycket kring de bitarna. Nej, men det är väldigt mycket fokus kring AI. Ja. Att liksom få in det överallt. Ja. Mm. Ja spännande. Mm. Men de är tydliga här i artikeln också och säger att ah, det är vi som har Vi är ledande. Mm. Eh, och har liksom flest För de är ju störst. Visst är det så? Av alla molnen. Ja, det var väl där lite grann att det var svårt att särskilja Microsoft eftersom de samredovisar det med eh, Office. Just paket det. eller Just. office tjänsten eller modern office ja. delarna av bolaget. Så det var lite svårt att urskilja exakt hur, men äm, störst eller näst störst? Ja, ja. absolut. Mm. Ja, det är väl Google som ligger en bit efter i alla fall om, om jag mm. minnas rätt. Mm. Ja, vi får komma tillbaka till en sån. Det kommer säkert nya sådana. Vi har ju haft en sån eh, marknadsrapport vid något tillfälle som vi har gått eh, och tittat på. Mm. nu får vi komma tillbaka till. Mm. Men uh, reinvent och Microsoft hade Ignite. Mm. Ska det vara någonting på i alltid? Vad har Google? Jag har Next. Google. Next Jag tror Har de inte det? Jo, men så är det nog. Jag vågar inte säga säkert. Men uh, mm. Mm. Du, du testar nu här på Google. Och Google Cloud Next. Ja, det Google Cloud Next. Mm. Mm. Och när är den då? Den, har ja, den är 20, en... ja, april, den är... 9 till 11 mm. april är det nästa år. Mm. Ja, men det är väl bra så att det mm. blir lite utspritt att alla har inte exakt samtidigt. Mm. Å andra sidan, Microsoft, har väl. vad har de på våren? De har någon också då va? Det är inte det som är Ignite. den som i night. De har de på hösten. Ja, precis. Vi får vi kolla. Det är säkert någonting som går då också. Men vi kör vi på här då. Ja, om man nu undrar här, för nu har de tagit fram Q. Då ska mm. vi se vad man kan använda de här Q till. men då får vi titta lite grann här på Microsoft. För det här är en artikel från Microsoft då, från 15 november och vi pratade ju om Förra veckan så tog jag en artikel som handlade om eh, affärsnyttorna med eh, Copilot. och Den utgick ifrån en undersökning som Microsoft hade gjort och det är den här artikeln. Då. Så Det var där de hade börjat. Så Vi tar dem i fel ordning, men jag tror att de eh, står för sig själva också. Så, 15 november på Microsoft.com så har de en, en sajt inom Microsoft här som heter Work Trend Index. Och Det är på den här som den här artikeln, man hittar den här artikeln. då, Rubriken är What can Copilots earliest users teach us about generative AI at work? De säger här då att de har ju haft åtta månader på sig att testa Copilot nu. Och på ett, liksom ett antal då testorganisationer. Och det de kan konstatera då efter lite testningar och provat så där det är att eh, Copilot gör människor mer produktiva, mer kreativa och sparar en massa tid. Det är liksom det de kommer fram till i den här eh, studien. Då. Och man tror också att eh, det här kommer ju... Det här är bara början, liksom, att man personligen då sparar massa tid och man tror att eh, med tiden, nästa steg då, det är att man ska utnyttja det här och samla data då från de här processerna för att förenkla då, liksom, på organisationsnivå också. Så Först kommer alla de här personliga, varje person kan bli mer effektiv, men sen kommer det mer komplexa då, hantering av data och eh, automatiseringar med, med det här Copilot stödet, tänker de. Då. Eh, det de säger här, då, de har gjort en massa olika tester och eh, mycket av testerna är på Microsoft själva faktiskt, som har testat internt då. De säger, men de har också testat. Det finns väl några early adopters här som har fått prova. Viktigaste punkten då, och det här kanske är Microsoft själva då tycker det här är absolut viktigast. 77% av de här som har jobbat med Copilot vill inte sluta använda Copilot. Det, det låter lite som en drog. Ja, de fick den ju gratis här i början. Ja, ja, det, så det brukar vara. Så att till viss del så har de suttit och testat de här arbetena och så har de fått enkäter att svara på det när de har använt de här ett tag. Och 70 av de här som har använt det uppgav att de blev mer produktiva. 68 att det förbättrade kvaliteten i deras arbete. Och man konstaterar här att man blev fyra gånger snabbare på att komma ikapp ett missat möte. Om man då hade AI till tjänst. Jag tror det här är ju Teams-tjänsten Copilot som sammanfattar ett möte sen efter. 64 uppger att de kan lägga mindre tid på att hantera e-mail-korrespondensen. Det, går, det tar massa tid. Den kan ju stötta där i, liksom, i svara på när du har fått ett mejl så kan den hjälpa till och ge ett förslag på hur man ska författa ett mejl. Svar och så vidare. 80%, 85 uppger att de snabbare får till ett första utkast i mail, när man skriver ett mejl. 75 hittar snabbare bland sina filer. Totalt sett då, eh, när man har testat det här så säger man då att i medel sparar man 14 minuter om dagen. Eller alltså drygt en timme per vecka. Av de som har testat. 22 upplevde att man sparade mer än 30 minuter om dagen. Nu det det snackar det är. vi. Mm. Det är två och en halv timme då. Så att, det är väldigt trevligt. Ja så att det, det, det var en massa sådana här svar och, och så. Både det här liksom att man får snabbare till ett mejl. Man blir, får bättre kvalitet. Eh, när man skriver och eh, man, får, man sparar tid så man får mer tid till fokustid. Här som man skriver. Den här frågan kring så här. Men vad, om man nu kan tänka sig eller alltså att man vill ha kvar Copilot. den har de egentligen de, har, de har varit lite luriga här när de har gjort enkäten. De har inte bara ställt frågan så där om du vill ha kvar Copilot, utan har de har gjort det i förhållande till om du fick välja på, du fick en gratis lunch varje vecka eller fick ha Copilot. Det är där man väljer. 77% väljer att de hellre vill ha Copilot än en gratis lunch varje vecka. Mm. Så. Frågar de om de ställer inte frågan, skulle du rekommendera Copilot en kompis? Nej, det gjorde de inte, utan det var 77% vill ville ha en väljare hellre. Och Micro, det här är väl kanske intressant, extra intressant då för Microsoft, för då säger de ju också att okej, okay, om 77% vill ha det här hellre än en det är liksom en lunch varje vecka mm. och varje lunch kostar 10 dollar. Om räknar på. Då är i alla fall Copilot värt 40 dollar per månad. För 77 ja. Så Då får man en slags värdering på det. Jag måste... Medans om man bara skulle få en lunch varannan vecka, mm. då är det ännu fler som väljer det. 79 Mm. Så då, då, där ser man liksom lite priselasticiteten i det här också. Mm. Så för 20 dollar så får man bara 3 mer eller nåt sånt där. 2 mer. Ja, det, var ju, det var ett kul sätt. Att... Ja, en, en lunch i månaden för 88 som ja. vill ha co Men 77 är ju väldigt högt får man väl säga. Mm. Så 40 dollar. Det, är, folk är, det man kan säga här är liksom 88 procent om den kostar 10 dollar då mm. per månad. Det är ju att det är en ganska hög grad att den. Det, alltså, det, det ligger ganska nära procent på 40 dollar. Och bara en fjärdedel av, av priset så har det egentligen bara ökat procentenheterna till 88, alltså 11 procent mm. Så man har, värderar ju den här ganska högt då, får man väl säga. Mm. Ja, det är 68 säger också De de liksom känner att det här Jump, start the creative process. De har väldigt höga sådana här. De hjälper till med det kreativa och så där. Så, men det var inte bara en enkät här. De gjorde fler grejer. Microsoft. De ville inte bara ha, ha liksom enkätsvar utan de tog också in tidstudiemannen här. Mm, den gamla klassiska. Ja, uh -huh. Som fick sitta och, och liksom, eh, klocka vad olika arbetsteam gjorde. då. Och då jag hade jag lite... visualiserar mig en man i en vit rock här framför mig. Ja, med en liten klocka. Till det. <laughs> och. Så då, då hade de lite olika såna här test som de gjorde på, på lite olika områden. Då. Man gav uppgiften att skriva blogginlägg. Skriv liksom en, en bloggartikel. Liksom en första draft. Och så såg man hur lång tid det tar om man hade Copilot eller om man inte hade det. Och liksom Första draften där, det var, då gjorde man det utan Copilot så tog det 14 minuter att skriva någon, liksom kort beskrivning. Med Copilot så var det 8 äh, minuter. Då 6 minuter sparade man per då draft av någon, någon typ av artikel. Eller något det var rätt bra, men äh, det var inte bara det testet man gjorde. Den testade man också, då hade den här tidstudiemannen som ställde upp liksom äh, två grupper av äh, av anställda på Microsoft faktiskt och där några fick ha Copilot och andra inte. Och så bad man dem att summera ett möte som de hade missat. så Det fanns en 35 minuters då möte som, där man liksom hade en debatt och, och så vidare. Och där eh, tog det 11 minuter med Copilot och 43 minuter utan Copilot. 32 minuter sparar man om man ska liksom summera ett missat möte. Mm. Men gör det inte Copilot det är helt själv? Jo, precis, då, då gör ni det själv. Eller om du liksom måste ha någon som tittar på det och sen summerar, det, antar jag. Så. Nej, jag tänkte annars borde det vara instant om den bara liksom tjof, är det... Ja, ja, ja. Men det betyder att kanske någon tittar på det och går ja, kan... igenom det. Ja, den, den tog i alla fall lite tid eh, så att jag antar att det finns någon att man ska eh, utnyttja det här men man eh, ja, på något sätt eh, kanske den eh, stödjer mm. i summeringen. Så måste det ju vara. Mm. Annars skulle det vara noll. Som också är bra förstås. Eh, ja, men, och sen så hade de, de testade e-mail effektivitet också där man testade och, och så fick, eh, fick en grupp personer då, eh, här fick tidsstudiemannen inte vara med, det blev ingen tid här. Eh, men eh, där man testade och såg, så här, men de här mejlen är skrivna av Copilot och så vissa mejl var skrivna av liksom, bara av eh, människor. Och det var till och med så att man eh, liksom tyckte att de som var skrivna av Copilot var bättre än de mänskliga, 25 högre liksom att de var korrekta. Eh, mot de mänskliga. Så det var po positivt. Mm. Men tidstudiemannen kom tillbaka. Jag tycker det var kul att säga det. Jag tänker på den här... <laughs> <IDCity. Ja. laughs> Söka information. Eh, så då har man gett liksom eh, lite olika, har man gett lite så här uppgifter att man ska, eh, handla det om något så här, ja, men du måste hitta inköpspolicyn kring eh, det här och det här. Och, och så får man liksom söka bland filer och lite olika intranät och så där. Eh, och, eh, då, utan Copilot tog det 24 minuter. Och med Copilot tog det 18 minuter. Fortfarande ganska lång tid ändå. Ja, man Men det kanske, det kanske sätter fingret på det du brukar prata om, liksom vikten av att du skriver information i det här dokumentet så att det blir smidigt för en sån här eh, modell att Ja, det. Alltså, det, ja, precis, för man tycker att det borde nästan bara vara och, och men jag, jag menar, det är väl en skillnad här att det inte. Är, det är kanske ändå en svår. De tar väl datakällor och sånt där som är svåra även för den här Copilot, så den kan väl inte ha all dem. Nej, men det står säkert i flera dokument och så ja, där liksom, så Man måste verkligen. Gå igenom dem. Mm. Mm. Så att det var liksom så här allmänt sådär. så där. Man, man sparar massa tid i liksom speciella då. Missade möten så skulle man spara väldigt mycket bloggartiklar och sånt där eller liksom texter. Det är ju nästan 50 av tiden man vinner där. Det. det är ju väldigt bra. Men sen så har de även testat. De har ju liksom ett par sådana här Copilot-versioner då för, som är specifika för uh, olika då, affärsprocesser. Så det finns ju Copilot for sales som uh, finns tillgänglig i uh, vad heter Viva Sales, va? Mm. funktionen till dyna Dynamics och så. Mm. Uh, och där har man en ännu högre... För det, man kommer ju in på det här med processerna då, att man har mer att vinna då när det är liksom mer riktat än mm. Copilot. Och där säger de att i medel då bland de här säljarna som fick använda Copilot så sparade man 90 minuter per vecka. Mm. På att använda Copilot mot icke Copilot-säljare. Så det var ju eh, relativt bra, kan man säga. De säger, de säljarna då, säger att de kände sig, 83 kände att de blev mer produktiva. 67 som kände att de fick mer tid till att liksom, ja, spendera med kunderna. Och 64 att de kände att de blev bättre på att personalisera kundengagemanget. Men eh, det finns en till. Co-pilot in Dynamics 365 Customer Service också. Då är det kundservice. Samma sak här. Man fick en förbättrad kundserviceagent med Copilot. 12 snabbare att lösa ett ärende. Och De gav ingen siffra på det, här, men det blev färre samtal som krävde att man satte kunden i pausmusik. Mm. Och det är väl ändå trevligt? Varför mm. vill det ha med pausmusik? Det är därför du ringer till kundservice. Ja, Exakt! Då, då liksom, eh, om du... Här kundservice sätter den på pausmusik, eller liksom, det är ju för att de behöver prata med någon annan då mm. för att liksom ta råd eller förstå en process. Mm. Och det blir mer sällan att man behöver göra det för att du har allting i, i Copilot. Då. Mm. De har också så här, gjort en liten enkätstudie här. Då och undersökt och hur, liksom, ställt frågan till personer inom sälj, kundservice och finance. Vad de tänker sig att copilot kan hjälpa till med. Och eh, Säljarna säger att eh, 75 säger här att eh, de kan använda det för att identifiera eh, säljmöjligheter. Och att eh, få ihop Marknad och säljdata 74 och, eh, I kundservice så är det 70 som tror att de kan använda det för att liksom, hitta, eh, hitta vem som den bästa agenten för ett specifikt ärende. Och att hitta trender eh, kring eh, då, liksom, flera då, samtal med och, kunder och, och agenter. Då för att se vad, om det finns några specifika behov som dyker upp eller problem som dyker upp. Och eh, finanspersoner säger att de kan förenkla finansrapportering 73 och att validera datakvaliteten 72 tror jag. det. Det här kanske kanske lite blandning här av både vad folk tror och eh, personer då som har testat Copilot och vår favorit då när de har testat och liksom verkligen klockat liksom olika mm. händelser för att se vad Copilot ger. I slutet här på artikeln också så ger de lite råd då för hur man ska få nytta ur sin Copilot. Så ett av råden är träna varje dag. Man behöver öva lite för att bli bra på att använda Copilot. Sen ska man tänka som en chef. För att Man måste kunna delegera, man måste kunna bedöma och applicera ämneskunskaper för att man ska bli produktiv med Copilot. Jag tror det har vi pratat om lite tidigare. Du har väl nämnt det Konstantin, just den här grejen kring delegera. Jag tror det var Microsoft som pratade om det. Mm. Just det här att det är, det är positivt om man har den förmågan. Att, och att de såg väl att många chefer hade den här förmågan kring Just det, när man har testat den här mm. För Att de är vana vid att delegera mm. arbetsuppgifter och, och fråga personer om, om hjälp och så vidare. Mm. Sen tredje rådet. När du väl har liksom börjat använda Copilot så ska man utnyttja den vunna tiden också på ett bra sätt. Jag är lite råd här. Chefer kan använda sin tid att coacha, säljare kan passa på att skapa bättre relation med sina kunder. Och marknadsförare kan använda tiden att drömma ihop nya produkter, står det. Wow! Det tyckte jag var lite... Drömma ihop? <laughs> är, är det Coopilet som skrivit det? Det? Ja, det lät som inte det var så över... Men... De hade så mycket att det över. Det är lite kul det här. Det är ju uppenbarligen att det finns en massa värden här också mm. eh, på på Microsoft, eller på Copilot. Mm. Eh, kanske en liten en brist här det är ju att många av de här som har provat de här under åtta månader det är ju Microsofts anställda. Man, mm. man kan väl misstänka att de Eh, Mera, de är inte helt liksom, eh, objektiva. Mer entusiastiska än andra. Ja, men det kan ju finnas en sån. Eh, och techvana också. Techvana, eh, så att det kanske inte är lika lätt för, eh, för andra att ta till sig det här heller. Eh, kan man väl misstänka. Mm. Men jag var, det jag reagerade på mest var att det ökade kreativiteten. Det ja. Okej, vad kan det bero på? Men det är väl kanske att man, man kan liksom be den generera upp tre olika alternativ eller fem förslag på hur man ska göra. Då kan man liksom komma igång i drömprocessen. Precis i drömprocessen. Det borde ju verkligen ju Marknadsförarna behöver väl inte drömma längre för de har ju Copilot till det. Ja precis. Nej, precis. Nej Jag tror det är en artikel som vi jag har sett i flödet, den ligger nog i vår lilla artikeldatabas. Mm har jag för mig, för jag tror inte vi har tagit upp det, men där de såg att de jämförde, De gjorde tester där de jämförde masterstudenter med, liksom med en LLM-modell. Mm. Och så här, Vem kan ge bra, liksom, nya idéer kring ett problem? Mm. Mm. Där liksom, den här LLM-modellen var bättre. Den, mm. blev liksom, den var mer kreativ än vad de här studenterna var. Mm. De stackars studenterna. Så att, ja, det, det måste ju, och det var ju lik, liknande då, som du säger här. att snabbare Apropå Q, jag kommer ja. att tänka på ett, ett citat från mellan Q och äh, Mr. Bond. Ja. Äh, när den här, det är ju en ny ung i någon av Cassino i all första filmen där. Äh, när de precis har bytt. Så blir äh, Bond lite förvånande och så Uh, svarar under nio Q då att uh, age is not a guarantee of efficiency. Uh, och så, så svarar han uh, Youth is not, a, uh, is not a guarantee of innovation. Det är bra. Ja. bra. <laughs> så du menar att Q uh, behöver inte bli mer innovativ än Copilot? Är det det som är slutsatsen här? Eller? Ja, nu rörde du till. Ja. <laughs> Men det är ingen jätteskillnad i det, å, ålder. Nej. Ett år eller så. Ett år eller så. Och, och de, AVS sa väl här att de hade tränat den på 15 års AVS data också. Mm. Sånt mm. Mm. Ja, det är blir kul. Ja, verkligen. Mm. Ja, det här blev väldigt mycket uh, kring uh, Copilot och Q om man vill säga. Mm. Kanske blir lite mjukare nästa vecka med lite härlig management. Eller något. Precis, vi får se vad, som, uh, vad det blir då. Men det är också AVS. Uh, vad heter det nu, Invent? Nej, reinvent. reinvent heter mm. det till och med. Uh, Den är ju väldigt så här, generell också. Det är ju, de går igenom, där går vi igenom allting som finns från den uh, Mässan får man väl säga. Mm. Så allting är ju inte helt och hållet. Uh, det kan liksom uh, ligga och dra åt våra håll, men. Uh, det är ju inte liksom bara analys. Nej. Alltså. Och även de här Copilot grejerna är ju ganska. Uh, generella också, mm. men jag tror uh, att de är nog viktiga att ha koll på ändå i våran bransch. Ja, för... finns det finns ett syfte. Som... Jo, jo, och sen så är det liksom. Vi ser ju till att de um... Det är liksom det de äter, är liksom det, datan, ja. informationen, det är ju det vi arbetar med. Mata inte... En hand som föder dig. Nej. Kul. Nej. Kul. <laughs> Eller mata den menar jag. Ja. Mata den. Ah, men Det låter väl bra. Mm. och ses vi nästa vecka. Det gör vi. Tack för den här gången. Tack så mycket. Hej då. Sneak.